Varmt välkomna till Blomsparen ska ni vara. Peter Sander Comfort ska spela lite avslappnad blues-grejer för er här. Kanske något litet, lite rockigt inslag här och där om det nu skulle passa in. Säg gärna till om det är någonting ni inte hör eller någonting ni vill höra mer av mig till exempel. Om ni absolut vill att jag ska höras mest så är det bara att säga till. Inga problem. Ja, vi ska försöka lägga lite krydda på den här goda fortsättningen som det ska vara nu i de här mellandagarna. Så vi hoppas att det, här, att det vi gör nu bidrar till det. Ska vi börja bidra då? Eller ska vi sticka hem det? Nej. Vi kör bara lite. And rhythm, and the rhythm of Haitian is a dancer. From the looking comes the seeing that only realize, that the rhythm of Haitian is a dancer. I say, Edelia, oh, I'm jogging, I'm back on the scene with my record machine. I said, oh, Papa, do. How you all do? I'm Mr. Wiggles the world. I said, Edelia, oh, I'm joking, I'm back on the scene with my record machine. I said, oh, Papa, do how you all do? Yeah, with a sound of comfort, why not so? I got a string on my thing, a rhythm is my thing, I can do my thing underwater. String attached to my thing. Well, the rhythm is my thing. I can do my thing underwater. Oh, the Moody Booty Affair. This is the big one. Not the average 50-yard dash of funk. The Olympics, cross-country style. I say, Edelia, oh, I'm jumping, I'm back on the scene with my record machine. I said, oh, Papa, do, how you all do? I missed it. Ja, tack, då. Som liksom lite signaturmelodi på något vis.